해요 하나요 해요 하나요 해요 하나 해요 하나요 해요 해요 하나요 해요 하나요 해요 하나 해요 Fjällgren, mitt hem är mitt hjärta. Fantastiska bilder också på skärmen bakom. Jättebra, John Henrik. Kom fram lite. Jag tror att ett av dina största fans i juryn, jag tror att han heter Tobbe Karlsson. Vad säger du om det här? Jag vet inte vad det är med, det, med dig och Jojka. Jag har ingen aning vad det är för någonting. Men varje gång så rakt hit in. Och för mig finns det bara en vinnare av Talang 2014. Och det är du. Ja, alltså den energin och den nerven du har på scen är verkligen helt otrolig. Och det känns som att du skulle kunna så här flytta berg eller bota sjuka människor med din jojk, för att den är så otroligt vacker. Och för mig är du en magisk man. Tack, Jenny. Hoppas att snuvan går bort om ett par minuter. Shirley? Jag kan bara fylla i vad ni säger, och det enda jag vill lägga till är att du är bevis på att så länge man gör allting rakt inifrån hjärtat så går det väldigt bra. Avslutningsvis, Robban. Ja, alltså när jag var liten grabb för ett halvt sekel sedan eller något, så fanns det en kille som kallade sig för den rockande samen, och han framstår idag som dåligt skämt. Det här är äkta vara som du kommer med, och det kommer från hjärtat, och det griper tag i en massa andra hjärtan, och det är fantastiskt. Ja, det är det. Tack så mycket för det, Jörgen. För förra gången så jojkade du ju till din pappa. Ja, det stämmer. Vad sa han om det? Vad sa han efteråt? Han var väldigt berörd. Han var jätteglad. Men vad sa han exakt? Ja, jag vet inte. Alltså, han var bara väldigt glad. Jag fick en stor kram av honom. Ja, och det är bra också. Jag skulle tro att du skulle kunna få en stor kram av honom idag också. Du får en stor kram av Jörgen. Och förmodligen av våra tittare också. Tack, Jon Henrik. Tack, tack. Tycker du att Jon Henrik ska vinna Talang Sverige, då ringer du 099 580 06. 099 580 06. Du har gjort någonting med oss, jag vet inte vad det är. Jon Henrik är uppenbarligen juryns favorit. Vi ska inte hålla på det här längre. Det är ju inte juryn som har bestämt idag. Det är ni där hemma som har röstat till 100%, och här får jag ett kuvert. I det här kuvertet har jag vinnaren. Frågan är, blir vinnaren rackartygarna? Eller Jon Henrik Fjällgren? Eller Until the End Crew?
Ja. Då kan jag berätta att den som har fått flest tittarröster, vinnaren av Talang Sverige och 1 miljon kronor ikväll den 18 maj 2014 med 29% av rösterna är... Jon Henrik Fjellgren! Grattis! Grattis! Vi får prata sen. Ja. Eller hur? Ja. Snyggt. Tack för att ni har tittat. Tack alla som har varit med och tävlat. Tack alla som har jobbat bakom kulisserna. Imorgon klockan 20 blir det bäst av Talang Sverige. Titta då också, hörni. Tack så mycket! Här! En liten check för 1 miljon.